Elinor Eke Göransson tillbaka i Bonde söker fru en år efter uppbrottet från Filip, spikat. Elinor Eke Göransson träffade Filip Nilsson i Bonde söker fru 2021. Nu står det klart att hon återvänder till programmet. Jag kommer att bege mig utomlands även senare i år för att jobba med dessa härliga bönder i Bonde söker fru, jorden runt, skriver hon på Instagram. Elinor Eke Göransson träffade Filip Nilsson i Bonde söker fru 2021. Men när det var dags för slutval var det däremot inte Elinor som Filip valde att fortsätta dejta. Istället valde han Lina Larsson. I det sista avsnittet berättade Filip däremot att han och Linda brutit upp och att han istället blivit tillsammans med Elinor. Men i maj 2022 kom beskedet om att bondeparet valt att göra slut. På Instagram berättade Elinor om uppbrottet. För att undvika ytterligare spekulationer, jag och Filip är inte längre ett par. Året som gått har varit bland det bästa i hela mitt liv. Samtidigt har det orsakat mer smärta och sorg än jag någonsin kunnat ana, skrev hon i inlägget. Elinor Eke Göransson gör comeback till Bonde söker fru. Nu står det klart att Elinor kommer tillbaka till Bonde söker fru-programmet. Då var det spikat. Jag kommer att bege mig utomlands även senare i år för att jobba med dessa härliga bönder i Bonde söker fru, jorden runt. Glöm inte att söka om någon verkar intressant, skriver hon på en Instagram-story.